Vad roligt att just du har valt att lyssna på vår podd. Tillsammans så kan vi skapa större möjligheter för förståelsen för integrativ medicin och hälsa. Är du intresserad av det så bli gärna medlem i vår förening och en del av vårt nätverk. Mer information om det här kommer i slutet av avsnittet. Vi spelar in på Stockholms Indikativ medicinska Center i Sjöstaden och vid min sida, han som behöver yoga lite mer, poddens producent Fredrik själv. Min gäst idag är Estelle Nordenfalk. Varmt välkommen! Tack så mycket! Estelle. Du är VD och entreprenör. Du har varit VD en herrejösses massa år i ditt liv. Ja, men jag, det, det kändes verkligen som när du började räkna upp allting, men det har du rätt i. Ja. Och det har varit... Ja, vi börjar där eftersom jag har bjudit in dig utifrån Yoga Yama mm. som du har varit VD för i 17 år. Mm. Som är en av Sveriges mest kända och creddade yogastudior och som ligger på Östman i Stockholm. Ja. Det har varit franchise eller är franchise, mm. hur är det med det nu? Har ni fler yogastudier? Inte längre, för de Nej. försvann under pandemin. Ja. Mm. Mm. Så att just nu är det Yoga Java den ursprungliga ja. på Östermalm. Ja, mm. eh, men du är inte vd där just nu, eller Nej. inte längre. ska jag säga. Du sitter med i styrelsen. Ja, precis, och mm. är ägare fortfarande. Men mm. vi, eh, nu är jag vd för ett annat bolag som vi startade eh, alldeles nyligen som faktiskt bara ligger mitt över gatan från Yoga Yama. men som också är en, eh, en klubb som är inriktad på hälsa och wellness, men mm. som inte har då yoga, eftersom vi har det på Yoga Yama. Mm. Kan du berätta mer? om. är det? Är, eh, alltså tittar man på liksom stora hälsotrender ute i, i, i Europa, även i, i USA, så är det ju... Eh, jag tycker att det är lite spännande, men för, för liksom techvärlden har, har lite grann kommit in, i hälsovärlden eh, och jag tror att det handlar mycket om att liksom under pandemin tror jag att ja, men många fick upp ögonen för att det egna ansvaret helt enkelt för sin hälsa. Verkligen. Det är det och positiva med pandemin. Det är det positiva ja. med pandemin, att man, man fick ett, ett, ett större eh, fokus på hälsa och en större förståelse för att man behöver Ta eget ansvar, helt enkelt. Eh, och det har ju gjort att eh, många andra branscher har börjat titta på hälsobranschen och, och fina, liksom, finansieringen av hälsobranschen har blivit mycket mer intressant. Och därför så har det kommit lite olika liksom, tekniker, såna här Kryokammar och, och Red Light-sängar och ir Alla de här egentligen gamla teknikerna som man har använt, alltså sjukgymnaster eller inom sjukvården för all del, eller drottare. det har nu liksom blivit konsumentprodukter eh, och blivit så här jättekula <laughs> och ganska mm. roliga typer av behandlingar. Men, men det som jag tycker är intressant med det, det är ju att Om man tänker på liksom, vad jag kommer ifrån, från yogavärlden, som vars fokus är liksom, det egna systemet och att ge det egna systemet de bästa förutsättningarna för att eh, kunna fungera så optimalt som möjligt, så är det här också faktiskt lite samma sak, att man, man jobbar med det egna systemet, man triggar det egna systemet eh, om man har en tro på att det är vår egna kropp som bäst kan eh, både få bort inflammationen men också alltså, hålla oss friska. Ja, men ge mig kroppen det den behöver. Det är inte plåstret som läker såret utan det är ju kroppen. Precis. Så ger man rätt förutsättningar så läker ja. kroppen det som den behöver läka. Så är det ju. Och det är ju jätteintressant. Det här med infrarött till exempel det finns det ju ganska mycket. Just för att det är väldigt återhämtande, det är stressreducerande, ja. det är alltså, jobbar ju, och Det finns också... Det finns ju mycket studier gjorda ja, exakt. på det. Så att det är ju inte, uh, inget alternativt egentligen på det sättet, eftersom det är så, så beforskat nu. Men, men jag vet inte, jag får för mig att jag läst en studie. Där, det också, där man tror i alla fall att det stimulerar mitokondrierna. Ja. Så att det är ju, just red light det är ju också anti-aging. Det, det är verkligen anti-aging och, och, och alltså jag kan ju bara tala för mig själv som brukar vara, jag brukar faktiskt vara ett vrak på vintrarna. Jag är två olika människor. På sommaren är jag en människa och på vintern är jag en annan människa. <laughs> det är verkligen väldigt stor skillnad på mig. Ja. Vet inte, det mm. kanske alla kan känna igen sig mm. men, men jag eh, mår liksom inte riktigt bra på vintern. Jag är otroligt liksom, låg i mina energier, och även om jag tar hand om mig själv. och så där, Det här är liksom första vintern som jag inte känner den här liksom, dippen i energi. Mm för att jag har hållit på med det här. Mm. Ja, men jag håller med. Jag red light hela tiden. Mm. Väldigt, mm. Den väldigt. är detoxande också, apropå, om man, de, de, beroende kanske lite på vilken värme man har då, men det, det. det ska vara väldigt detoxande. Och. Nej, men, eh, det är det som är så spännande, att, att det här egentligen inte är några nya metoder, precis som du säger. Det här är liksom gamla beprövade och det har använts liksom både inom sjukvården och ja, men, som jag sa, och Lite elitidrottsvärlden. Men, men det har liksom fått ett uppsving. Det har inte varit så stort för liksom, konsumenter på det sättet som det har blivit nu. Precis. Så att det är lite grann mm. vad den här nya klubben har riktat in sig på. Vad intressant. Mm. Och ja, krypto, det... vad är det för skillnad på kryo det och kryo? kryo. Krypto. Ja, ja, vad är vad är vilken vilken superhjälte var det som körde krypto? Stålmannen? Ja, nej, Superman. <laughs> Superman. Men vad är det? Kryo? Vad är det? det är alltså kyla. Så Det är ju egentligen så här, det är som vinterbad, fast idag finns det en teknik som gör att du kan liksom kyla ner dig. Alla har kanske inte tillgång till att hoppa ner i vinterbad, plus att det här är ännu kallare. Men du går in i, i en kammare som är någonstans mellan liksom minus 90 till minus 100 grader. Va? Ja! Herregud, har du gjort de här? Förstås, ja, har jag hela det här. tiden. Det Nej. är så skönt. Ja, jag gör ju vinterbadar ja, då och då ibland. Det är fantastiskt. Men alltså, det där är väl ännu kallare? Ja, men det, det är liksom en ännu mer kraftfull behandling. Men jag menar, att vinterbadar är ju också... Eh, då vet ju du var, vilka processer som mm. dras igång utav det. Ja. Mm. Eh, så att det... Det var vad kryo ja. mm -hmm. Och då är det som ett rum som man ja. snabbt går in och ut i? Eller? Nej, det är, ett, Nej. Eh, det är som en liten box som du går in i eh, med svängdörr, ska jag säga. För alla är så här, gud tänk man blir inlåst. Det blir man mm. inte. Men eh, där ska man vara i tre minuter. Mm -hmm. Men det går bra. Och då mm. kan man eh, använda sig av sin andning. ser strålande ut, så att det går bra. <laughs> man, får lära, man använder sig av sin yogiska andning, så går det mm -hmm. ännu bättre. Mm. Mm. Spännande, har kommit ut en ny bok som heter Sexsubstanser som kan förändra ditt liv. Har du läst den? Nej! Med David Phillips. Eh, som, där han just pratar om eh, vinterbad och hur man verkligen ska göra det. Och att man måste andas för att uppnå ja, vissa... kan jag varmt rekommendera och jag tror att jag ska bjuda hit honom också. Oj, vad spännande! Ja, eh, ja Okej, okay. men ja. vad var det med sa du? Kryo, infrarött... Och red light, alltså rött ljus. Ja, alltså alltså rött är, det... är ju inte rött för ögat, inte för vårt öga, Just det. men också det röda ljuset. Mm -hmm. Vad är det för behandling då? Ja men det är, eh, oftast har man det i så här paneler som man kan stå framför, eh, men vi har det, det ser precis ut som ett slarje fast det är med rött ljus istället. Och det röda ljuset jobbar också med mitokondrerna men framför allt med liksom hud, hudhälsan. Så att inom sjukvården så använder man det till exempel för psoriasis eller mm. eksem eller R sådana saker. Gud, vad Ja. Eh, och och framförallt för för alltså, energin. Alltså du blir big, mm. du, wow. du, du blir väldigt också och, och faktiskt är det väldigt härligt att bara ligga i, liksom bada i det här röda, röda, röda ljuset. Vi har ju, alltså, halva året här har vi nästan ingen rött ljus alls. Nej. Det, ljuset som är, det lilla ljus som är, är ju liksom mycket blått. Ja. Så att det är inte förrän på sommaren vi får dos det, liksom, det röda ljuset. Så det är Jättehärligt mm. att ligga i en sån säng. Vem får komma dit då, till den här wellnessklubben? Ja, den som vill. Mm. <laughs> det är en medlemsklubb och det, det, är, det är faktiskt det jag tycker nästan är roligast, mm. att liksom skapa en medlemsklubb. Nu, Yoga är ju inte det, man kan vara medlem där, men du kan ju komma och gå som du vill också, men har du liksom en medlems... Klubb så kan du jobba med medlemm medlemmarna på ett helt annat sätt. Eh, du, kan, ja, men du kan följa upp dem på ett annat sätt, du kan... Eh, ja, men du lär känna dem, du kan eh, rekommendera dem olika saker, och vi har ju som föreläsningar, och vi, ja, vi har mycket saker som händer på klubben, och då är det roligt att det är, eh, ja, det är, liksom, det är vårt lilla gäng som vi bygger där, och folk lär känna varandra och ja, men liksom, människor med samma intresse. Mm. Det, det, eh, och det kan jag se, även om inte Yoga jama är en stängd klubb. På det sättet så har det ju bildats liksom verkligen ett community på Yoga Yogayama och många har lärt känna varandra där och vi har, vi har Yoga Yogayama förhållanden, vi har Yoga Yogayama-bebisar, alltså det har ju hänt mycket under alla de här åren. Mm -hmm. Så att just det här med liksom att bygga det här community, det är fantastiskt kul och eh, också väldigt hälsosamt. Ja, verkligen. verkligen. Mm. Men, men om man är med på, i den här klubben, ja. kan man, har man då också möjlighet att yoga på samma medlemskap, på Yogayama. Vi har gjort kopplingar däremellan, ja. absolut. Mm. I och med att det verkligen är rakt över gatan. Ja. Det är precis mitt mitten gatan. Jag har sett det jag där. Jag har ja. sett, kikat på det. Liksom. Ja. Det har sett ut mer som att... För det är ganska nytt. nyöppnat. Eller? Det är helt nyöppnat. Ja. Mm. Ja. Vi har renoverat länge. Mm. Mm. Gud vad spännande. Ja, men det är, det är jag, jag, jag kommer dit och kika. Ja, det är klart du måste göra. Ja, gud. Jätte, jätteroligt. Men ja, så då, då, då kommer vi in lite mer på yogayama också. Du var, du var vd där 17 år. Ja. Alltså, Det är länge. Ja, jag, kanske ska säga, jag säger min introduktion innan vi går tillbaka till ja. yogayama. Så ja. vi bara håller den lite grann som cliffhanger kanske. Men, ja. Ja, för innan du blev vd för yogayama då hade du hunnit bli en, en känd tv-personlighet och bland annat du var tillsammans med Rene Nyberg, du var VD på eh, Kajak Television. Ja. Nyberg. Vad gjorde ni där? Ja, vad gjorde vi? Det här var ju eh, när tv var som roligast, tänker jag. men, <laughs> när, men när det fanns liksom lite mer budget där, innan, innan egentligen dokusåpan slog igenom. För när dokusåpan slog igenom så eh, kunde man plötsligt göra tv väldigt billigt därför att de som var med fick inget arvode, utan alla som var med var plötsligt gratis. Så att istället för att göra som tidigare, liksom, dramaserier som är dyrt, dokumentärer som är dyrt, eller stora underhållningsprogram, som liksom 20.00 glansiga golv-underhållningen, allt det där var ju ganska dyra produktioner och plötsligt kunde man producera tv väldigt billigt. Så att vi, vi var ju som störst innan egentligen dokusåpan kom, så vi gjorde ju mycket, eh, vi gjorde mycket talkshows, med René Vi gjorde dokumentärer, vi gjorde ja, ro, ro, roligt Du var ju vd där, ja. så var du vd höll bolaget, ja. René var den som höll i talkshow, Precis. så var programledare. Den konstellationen. Ja. ja. Och sen mm. gjorde vi andra grejer också, men vi gjorde ju naturligtvis alla Renés mm. produktioner. Mm. Mm. Och innan mm. dess så var jag ju på ZTV. Det var där hon TV. liksom <håll> kom fram eller? Hon hade ju gjort Tur i kärlek innan. Mm. Och varit på TV4. Hon var ju en känd person redan, men nej. Så att vi, vi liksom byggde bolaget mycket kring hennes mm produktionen man gjorde. Vi gjorde Fråga Olle. Gjorde vi till exempel. Mm. <laughs> Gud, det får jag så här flashback. Det jag ja. kanske jag har sett något Fråga Olle någon gång. Ja. ja, vad kul. det var spännande. Och, så, och sen har du ju varit, apropå att du har varit vd en herrejösses massa år av ditt liv, så har du också varit vd för en reklambyrå som heter Very much logo ja. under en period. Men det var lite så här parallell när du var vd på Yogayama. Jag gjorde faktiskt, precis, och, och det, det är precis som du säger, jag gjorde faktiskt ett litet avbrott under min För jag, när jag började på YogaEmma, då tänkte jag att För då var YogaEmma helt nystartat och då skulle jag bara komma in under en kort period och liksom hjälpa det här bolaget på fötter och sen skulle jag ju naturligtvis gå tillbaka till min bransch. Det var ju mediabranschen, så att det här var ju bara liksom en liten avstickare för att jag själv jagade och var väldigt inne på liksom ayurveda och alltihopa, så att jag var vill, tänkte så att det här är ju fantastiskt att få... Liksom, jag vill bidra. Och ...bidra, ja. mm. för att jag förstår kraften i den här produkten. Jag förstår att det finns så mycket eh, som borde kunna nå ut till allmänheten. Så att jag tyckte det var liksom roligt ur det perspektivet, men jag såg ju aldrig att det skulle vara något jag skulle vara kvar i. Men, eh, så att jag lämnade under en period och så, så gick jag in i en reklambranschen och startade ett bolag där. Men sen kom jag tillbaks till yoga och bara kände att jag ska ju vara här. Det här är numera min bransch. Jag är ju klar med den här andra. Mm. <laughs> det var bara att de... jag liksom hade inte förstått det i mitt huvud. Att jag hade ju redan bytt. Nej, Du behövde testa. Jag behövde och testa känna och känna efter. Här, ja. nej, nej, det var visst, det här jag ja. skulle ja. göra nu. Så då kommer vi ju till det. Hur, hur kom yogan in i ditt liv? Och blev ditt liv? Liksom? Ja, men alltså helt av, lite grann slump, skulle jag väl ändå säga. Eh, jag jobbade jättemycket när jag jobbade i mediebranschen, i, verkligen. Och det var i... Alltså det var på den tiden när, när det fortfarande var väldigt coolt att jobba mycket. Alltså det var coolt att komma till jobbet och säga att man hade suttit i klockan tre-redigeringen dagen innan. Det var liksom... Då fick man high-five på det. Ah. <laughs> eh, så att jag jobbade extremt mycket, var... Alltid lite stressad och hade fruktansvärt ont i min rygg. Alltså min ländrygg. Jag hade så ont så att jag ibland fick liksom ta mina ben när jag skulle gå ut och in i en bil. För att Jag kunde liksom inte använda benen för att bara det ryggen. Men jag hade också en inställning till mig själv på den tiden att så här, äh, alla har väl lite ont, eller liksom. det är väl inte så konstigt. Men. Jag är uppvuxen med en sjuk pappa, en handikappad pappa eller funktionsnedsatt pappa. Jag är uppvuxen också med en mamma som alltid har varit lite så här alternativ. Så att jag har liksom, alltid haft det där med mig på något sätt. Dels mammas liksom alternativa sida och sen min, mina liksom kontakter med sjukvården genom min pappa. Du är typ jag, uppvuxen integrativt. Ja, men precis, ja, verkligen integrativt. Ja, jag har haft ja, liksom både båda och. delarna. Ja, en fot i varje. Men sen var det faktiskt en, en ren slump. Jag, jag bara, du vet, På den tiden var det telefonkatalog. Jag bara slog upp en telefonkatalog och sa jag måste till en ryggläkare för nu har jag så jäkla ont. Jag, liksom, jag kan inte sitta på en stol. Så jag bara slog upp och så hittade jag på, på, på liksom Munkbron 1, liksom läkar, läkarhuset på, på Munkbron, Gamla stan. Och så kom jag dit och så visade det sig att den här läkaren som jag jag hos. han var också ayurvediskt utbildad. Och jag hade aldrig hört det ordet, jag visste inte vad det var för någonting. Men som jag trodde att jag skulle susa in där, han skulle undersöka mig, jag skulle få ett snabbt recept på något starkt och sen skulle jag liksom sybsa tillbaka till jobbet. Det var vad jag, min bild av det här besöket. Jag satt där i nästan tre timmar med den här läkaren. Wow. Och vi gick igenom jag? hela mitt liv och han började ställa massor. Den typen av frågor eh, hade man ju aldrig fått av en läkare. De frågade ju aldrig ett ord om liksom, hur lever du, vad äter hur sover du, vad gör du? Alltså, så det var ju liksom helt nytt. Så jag satt, vet att jag satt där och tänkte så här, gud, det här är ju så knäppt. Vad är det här för gubbe? Men, men ändå, du vet, någonting är liksom... Mm. Du blev också ändå, kanske sedd? Jag blev väl också sedd och tänkte flera gånger, så här, jag har inte tid med det här, men äh, jag sitter nog ändå kvar lite. Liksom. Och jag fick ju då helt annat typer, jag fick inga smärtstillande, inget recept överhuvudtaget, utan jag fick yogaövningar och jag fick ganska så här strikta ayurvediska, både liksom kostråd och livsstilsråd. Och har man så ont som jag hade, då är man ju... Motiverad? Ja, då är man motiverad, även om mm. jag var såhär, det här verkar ju jättekonstigt, då ska jag dricka mm. lite varmt vatten mellan måltiderna, alltså gud vad konstigt. Men jag gjorde ändå det han sa och började göra de här yogaövningarna och började liksom förändra min kost och märkte en sån radikal skillnad. Det var inte bara det att ryggontet sakta men säkert liksom började klinga av, utan jag fick tillbaka någon slags energi i kroppen. Och då blir man ju hooked. Mm. Så då, då, alltså så här, sen behövde ingen putta mig åt något håll överhuvudtaget, utan jag förkovrade mig i allt. Alltså jag, L läste allt jag kunde om Marveda. Jag gick ut till honom hela tiden. Sen blev han ju en jättenära vän till mig. Nu har han tyvärr gått bort, men jag har liksom haft honom i mitt liv ja, tills att han gick bort bara för några år sedan. Nej, men han har ju liksom lärt mig så, så mycket. Jag har varit en fantastisk, viktig person i mitt liv som förändrade mig, skulle jag säga. Mm. Verkligen. Mm. Transformation. Verkligen transformation. Ja. Och jag kommer ihåg sån här... Nej, men liksom, som man nästan inte kan prata om, och nu sitter jag och pratar om det i en podd. Mm -hmm. <laughs> plötsligt gick jag ut och liksom gick i naturen och började så här känna, så här, men gud vad vackert det här är, och jag började se alla löv, du vet, på ett jättemärkligt sätt, som jag nästan kunde skatta åt mig själv, bara så här, vad, vad håller jag på med? Men du, att man, liksom, jag fick kontakt med någonting som jag nog inte hade haft kontakt med på väldigt, väldigt länge i mitt stressade liv och liksom, också tror jag liksom mycket saker, som att växa upp med en sjuk person är också en stress under hela hans uppväxt. Verkligen. Eh, dels att hela tiden vara orolig att, liksom, att pappa ska hamna, för han åkte in och ut på sjukhus hela, hela tiden. Så att dels vara orolig att ens förälder ska dö, men också att det är liksom lite kaosigt hemma hela tiden. Så att Jag tror att jag, nu när man tittar på det i efterhand, har nog liksom varit väldigt, väldigt stressad under lång tid, så att det där bröt den där liksom inneboende stressen. Så, alltså, så att för mig är ju både yogan och ayurvedan, som är liksom systerfilosofier, de är ju så fantastiska och har ju så mycket att erbjuda och har ju sånt kunskapsdjup som jag inte vet var någon annanstans man kan hitta det, om människan, och verkligen kan hjälpa människor. Mm. Så är det, verkligen. Eh, så att det, det, är ju, det är ju fantastiskt att, att det finns mm. och jag hoppas att, att, ja, men bara att så många som möjligt förstår att det finns saker man kan göra. Det är mm. inte det här liksom hopplösa. Det är det någonstans som, som den här podden också är sprungen ur, den indikativa världen. är ju... Podden är sprungen ur en yrkesförening där vi alla är legitimerade och då behöver vi förhålla oss på ett visst sätt. Ja. Men alla som är med i Det Integrativa har ju de här erfarenheterna som du beskriver av, ja. Ja. där man på något sätt, där inte den traditionella hälso och sjukvården räcker till. Man har provat precis allting. Mm. Man har gjort allt det där mm. och, så, och eftersom lidandet är så stort så söker vi oss vidare. För det går ju inte mm. att leva på det sättet. I mm. regel söker man sig vidare på något sätt och, så, och för, försöker följa. Och så, och så gör man det där att man tänker utanför boxen och så mm. prövar man och så, och så visar det sig många gånger att man faktiskt hittar sin hjälp. Man kanske behöver pröva lite olika saker beroende på vem man är och vilket utgångsläge man har. Men mm. Så hittar man det där. Så att det är det. Och jag brukar säga det i nästan en podd poddavsnitt, att, att vi, ska vara högst, vi ska vara väldigt ödmjuka mot det alternativa, därför att varje beforskad eh, metod eller vad det nu är för någonting, har en gång varit en alternativ tanke, som sedan har blivit beforskad. Och som används i den traditionella hälso och sjukvården. När den väl gör det. Allt, mm. Mm. allt har varit det. Precis allt. Ja, och att man också förstår alltså, att Alltså att man förstår att alltså, skolmedicinen är ganska ny. Det är ju mm. ganska ny, man har liksom fått det som var liksom en sanning ena dagen och inte en sanning nästa dag. Och Det är ju så det ska vara, alltså det, men då, det, det måste man ju också förstå när man förhåller sig till den och förstår ju då att det, den täcker ju inte någon helhet eftersom den också är så ny och på 90-talet trodde man inte att ny, hjärnceller nybildades, sen vet man att nej, det gör de, ha 2017 alltså, hittar man fars igen. det var nej, något ludd som kroppen hade hittat på för att fylla ut håligheter i kroppen. Idag ja. vet vi att det är där nerv, mycket nervsignaler. Ja, exakt. Alltså, så här, ja, så men det finns så jättemycket och mm. det är ju jätteintressant. Och det, ska man, alltså det är ju otroligt mm. intressant att följa forskning och se vad man, liksom, vad man kommer fram till. Men att man skulle säga att det är liksom det enda som finns. Det är ju så alltså för mig är det ett sånt märkligt förhållningssätt. För det är ju så här att liksom allting som vi vet idag, det är det som finns. Nej, men Nej. det vet vi att det inte är. Nej, det för inte. imorgon har vi upptäckt någonting alltså, så att mm, mm. Jag förstår inte, jag har aldrig förstått egentligen, som jag faktiskt tycker, nu behöver inte jag försvara någonting för jag sitter inte och har någon, någon titel. Men, men jag förstår inte arrogansen. Den, den, den är den som jag kanske har svårast med. Jag, tänk, jag, jag liksom tänker lite grann på min pappa. Så hade det inte varit för skolmedicinen så hade ju han ju aldrig överlevt, för han var med om en väldigt kraftfull bilolycka. Så att liksom, tack vare skolmedicinen, med sin akutsjukvård och kirurgi, så kunde han överleva. Men sen så gick han ändå bort av medicinförgiftning och ja, men, alla sina liksom, inre sjukdomar som man förmodligen hade kunnat hjälpa eh, honom med. Så att, jag har liksom sett de här båda sidorna och framför allt, jag, jag, jag har liksom förvånats över... Men framför allt arrogansen. Jag, alltså jag kan inte förstå den. För för Vad va är den för någonting? Va, alltså, Men för, det, för, jag, för jag tror att det handlar om makt och kanske brist på kunskap eller erfarenheter av att själv ha varit med om någonting där det inte har fallit väl ut. Alltså, det finns, ju, någon, det finns mm. ju mycket som kan pågå också som inte är bra. Det, Arvedan är ju en 5 000 år, minst 5000 år i kunskap. Eh, men det, det, jag tänker att många av de som håller vetenskapen högt, vilket mm. jag också gör, för jag tycker mm. att det är fantastiskt att vi ja. också forskar och tar reda på och så vidare, att man, att man ser vad som fungerar. Mm. Men det är den här arrogansen, nedgörandet och att man liksom Ja men gör ner. Mm. Men vet vad jag tror att det är? Vet vad jag tänker att det är? Och det här ordet mm. använder jag aldrig, därför jag tycker inte jag att jag egentligen har rätt att använda det. Men jag tänker, nej, jag, jag har tänkt igenom. <laughs> nej. Jag tycker att, jo, vet du vad jag tycker att det är, Lena? Jag tycker mm. att det är rasism. Mm. Den är intressant. Kan du inte liksom bara ja. tänka på mm. det en sekund? Mm. Så här mm. Det finns någonting i så här, alltså för, för det handlar ju mycket om att man tittar på andra kulturers förhållningssätt till människan och så står vi... Och du förstår, jag, för mig är det att använda det ordet, jag skulle aldrig använda det, mm. för jag, jag tycker mm. inte jag att förstår, jag precis. kan relatera till det mm. och jag ska inte hålla på att använda det, för att Nej. jag vet förmodligen väldigt lite om vad det är. Men i det här fallet så tycker jag att jag har sett... Eller du kanske vet mycket, lite om att vara utsatt för det. Eh, ja, precis. För ja, rasism jag jag vet vet tänker jag att vi vet en hel del om. Varje. Absolut, men, men jag, ja. liksom, jag har sån respekt för det ordet och tycker jag inte jag måste precis. använda det i tid och, det är och tid. För ja. Utan, men så här... Jag kan nog ändå säga att jag har ändå under så många år sett hur allting som inte är vetenskapligt bevisat har blivit bemött och jag kan inte se det som något annat än att det är så här, här kommer vi, vi är vita, vi är västerlänningar, det vi vet mycket bättre. Att det är liksom klassiskt kolonial, man kommer och klappar andra på huvudet och säger att de liksom sina huskurer, haha, det är bara liksom humbug och liksom, hur kan de tro att någon liten rot ska hjälpa? Det är, alltså, är jätteintressant det visst, du säger. Jag förstår precis vad du menar för det finns någonting i det där. Och sen så när man väl förstår att ja, men, jorden är rund. Mm. Nej, jorden är platt, jorden är platt, jorden är mm. nej, den var rund. Då blir bristen på ansvarstagande. Att man, mm. jag, jag tänker bara på eh, Nobelpriset i immunstimulerande behandling av cancer. Det har ju alternativmediciner hållit på med alltid. Mm. Och så nu fick vi ett Nobelpris på det. Mm. Och att det är så här, men då, då stod det också någon artikel. Så här, fast absolut kommer absolut inte från alternativmedicin. Eh, Nähä, vad kommer du från alltså det är ju en kunskap som man har, låtit, som man har studerat och mm. som man har förstått mm. någonting och gjort jättefantastiska mm. saker med. Varför? Det är klart att det var en alternativ tanke från början. Men alltså, kan du förklara det, är... det på något annat sätt? Varför har man den här otroligt nedsättande tonen? För jag kan inte se det någon annan. Alltså, Varför har man den här nedlåtande, nedsättande, ganska hånfulla ordalagen? När man pratar när du, om... När du säger det här så uh -huh. tänker jag på... Vad skulle annars Jovel, har... eh, no, eh, Jovel Harari som har skrivit en kort historik om, om människans historia, Homo sapiens. Mm -hmm. har, du, har du lyssnat på den eller läst den? Nej, alltså Homo, alltså, homo sapiens-boken. Homo... Ja, alltså Homo Hon... sapiens. Det är ju den här professor uh -huh. Jovel Harari. Som, ja, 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 har du ja, lyssnat ja. eller Absolutely. läst den? Ja. ja. Där tar han ju upp det här med att den han säger någonstans så här... Den, den vita mannen kom ja. in i Afrika och liksom tar över ja. den svarta mannen. Och Den svarta Exakt. mannen med ett bättre immunförsvar och tålde ja. solen och så här, han hamnar ute på åken och den vita, ja. känsliga mannen hamnar inne i huset. Men det var ändå den vita mannen som på något sätt började domi, ja. domisti, man, domesticera, domesticera. Ja den svarta mannen. Mm. Alltså att det, det finns. Alltså det, det är precis de här beröringspunkterna. Det är väldigt intressant att alltså bara lyfta den, det skeendet som ja. faktiskt. Som är, som är arrogans. Det är arrogans och vi, är mm. liksom, vi åker ut i världen och liksom klappar andra människor på huvudet hela tiden. Mm. Mm. Vi ska vara försiktiga med det. Vi ska vara väldigt försiktiga med det mm. och det hade varit så mycket mer Liksom gynnsamt för alla, om man hade haft respekt för varandra. Mm. För, för, precis mm. som du säger, skolmedicinen är fantastisk att mm. forska det, det är liksom ja. inte det nej, det handlar om. Nej, verkligen inte. Utan det är förhållningssättet till eh, allt annat som finns, som, mm. med sån djup kunskap. Mm. Eh, som vi pratade om lite grann innan vi, vi började spela in här och jag berättade att jag har varit på det här Alzheimer-föredraget idag. Eh, jätteintressant och, och, och liksom en forskare från Karolinska, men då kände jag så när hon liksom pratade om de här grejerna, tänkte jag så här, det är fantastiskt att ni eh, har nu kunnat, med de metoder ni använder, säkerställa att olika saker stämmer. Eh, vad var det liksom du stämmer. berättade? Fem fingrar? Fem Man fingrar, fem det fingrar. var kost, motion, social samvaro, eh, vad var det med nu då? Social samvaro, Uh, inte för mycket mediciner eller inte korsa för mycket olika mediciner. Interakti interaktioner mellan olika, att man städar uh, i ja, lyftan, liksom, eller uh, man Ja, uh. precis. Hon använde faktiskt precis just uh. det. Uh. Uh. Uh, och liksom något annat väldigt så här, basic till. Mm. Och tänkte mm. jättebra men jättebra. Mm. Men, vi vet så här, då vill jag jättebra. bara räcka upp handen och säga så här, så här mm. du vet att så här, det här är ju människor liksom, och <laughs> hälsosystem som har uh, vetat om det här hur länge som helst hur länge som helst och har empiriskt forskat eh, och fått resultat på mm. det tidigare. Och det är jätteroligt att du med dina metoder nu också mm. kan se det. Mm. Men det är det här liksom, ta nu liksom, har vetenskapen bevisat det här. Jag, jag förstår aldrig varför det behöver vara på det sättet. Nej. Jag förstår, jag kan bara, det är därför jag landar, jag, om någon annan har en annan förklaring så vill jag gärna höra den. Mm. <laughs> Doktor Sangita, ja. som är ju på Yogayama i precis. utbildningssyfte. Hon har väl också haft praktik, sin praktik? Ja, ja, eller hon kanske har det fortfarande? Ja, ja, en dag i veckan. Ja, ja. Hon kommer komma hit på podden också oh, och vad berätta roligt. om ayurveda. Oh, vad ja. Hon är ju både vanlig västerländsk läkare och ja. ayurvedisk ja, läkare. Fantastisk. Precis som den här doktorn du träffade som var din, blev din vän. Tillbaka till Yoga Yogayama. Ja! Du kom in där. Du, gjorde lite, du trodde du skulle vara med och liksom få igång det här uh -huh. med hela din kunskap om hur man också liksom kanske på något sätt får ett företag att blomma. Lite uh -huh. så. Du gick tillbaka till reklamvärlden, kände att uh -uh, det är hit jag ska gå. Uh -huh. Och så tillbaka dit och så har du varit där länge. och då, Där har det, liksom, det hänt så mycket uh -huh. under de här åren. Uh -huh. Vill du berätta lite? Ja, nej men det, det, är ju, det, har ju det är så roligt när man har gjort någonting under väldigt lång tid, för då kan du verkligen se perspektiv och, och liksom följa ett under tid. Alltså, jag var nog också lite chockad, ska jag säga, när jag kom in på yogayama, för jag hade ju då själv var ju, hade liksom yogat under många år och liksom kunde mycket ayurveda och kost och alltihop, hade lagt om ett liv. Liksom. Och sen så hade jag varit kommit från tv-världen där alla, så fort man berättade att man jobbade med tv, tyckte alla att det var kul, man borde göra ett program om det här. Och liksom, vet inte, alla var intresserade och nyfikna och hade något att komma med eller hade sett något man hade gjort. Eller något sånt där. Och sen när jag berättade att jag började jobba med yoga, då gjorde alla bara, liksom, typ ryggade tillbaka och bara, så gjorde någon konstig min. Och bara, Va? Liksom, har du gått med i någon konstig sekt? Alltså, folk var nästan så här oroade för att För yoga var så... Alltså På den tiden, man ska inte glömma det, då fanns ju inte yoga någonstans. Alltså, det fanns ju inte på gym, ingenting. Utan det, liksom, Folk var verkligen så här, när man liksom, har du gått på det där, det där yogad. Liksom, Strax gud, innan yogayama, då träffas man väl i källarlokaler? Absolut, typ, och, liksom. och folk hade ja. så här lite konstiga namn och mm. orangea kläder. Ja, men det, var, det var verkligen... Eh, så att jag kommer ihåg att jag blev helt förvånad över vilket alltså just det här att komma från den här ultrakommersiella tv-världen där alla var så här, åh vad kul, till mm. att verkligen, nej men det, det var faktiskt som liksom noll intresse. Så att det rasist rät... på något sätt, att det blir Apropå... något helt konstigt. Ja, liksom, att, liksom, man, eh, man direkt är skeptisk. Så att Tävlingsmänniska som jag är så tänkte jag så här, nej men det här, det här tänker inte jag acceptera. <laughs> Jag måste hitta ett sätt att prata om yoga eh, som gör att det blir tillgängligt utan att man förenklar det för mycket. Eh, och det är ju en supersvår balansgång. Eh, gymmen var ju duktiga på det på ett sätt. Eh, de gjorde ju i alla fall en del, men de förenklade det kanske. De, liksom, de klippte allt annat förutom liksom de fysiska rörelserna, men de fick ju faktiskt ut yogan. Det var ju inte förrän satt så Friskis och Svettis och, och liksom gymmen började ta in yoga som den stora massan faktiskt hittade, hittade yoga. Det, det ska vi verkligen liksom kräda alla gymmen för, även om kanske de som ville fördjupa sig lite, kanske inte stannade kvar på ett gym. De kanske mm. sökte sig vidare. Men, men de gjorde ju någonting för som... För mig var det faktiskt precis så. Ja. Jag hittade först YLAB på Pilates och ja. sen så från YLAB till World Class och Sats ja. och, och gick på... Och där var det en fantastisk yogalärare på World Class bland annat ja. som, som var också knuten till yoga yogastudier. Men, som ja. gjorde, men det var ju ren... Alltså fysisk Precis. yoga, ja. som blev liksom ingången dit och sen så tar man sig vidare. Ja, och det, mm. och det är nog, liksom, om man tittar på oss västerlänningar, så är det nog genom liksom, den fysiska... För det, det, det tycker vi inte är flummigt och konstigt, göra olika rörelser och liksom, svettas lite, så här, det, det är helt ofarligt. Så att då kan man komma in den vägen. Eh, och sen kan man liksom fördjupa sig därifrån. Så det var ju ett jättebra sätt. Och det Verkligen. gjorde Roggen mycket bättre mm. än alla små yogastudios. Mm. Mm. Ja, de men hade ju också en större marknad redan. Så de hade, de hade liksom de, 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 fler som såg och hörde, försökte pröva. Ja. Än på en liten yogastudio. Liksom. Nej, precis. Mm. Så att det, det hände ju mycket där under, liksom under, de här, under de här åren. Och även, menar, vet, vi hade ju en restaurang från dag ett. Mm. där vi serverade så här ekologisk mat lagad från grunden. Med alltså, Cecilia Davidsson. Folk var så, ja, mm. var så Hon har varit konstigt. med här i podden också. Ja. Ju, men alltså, hennes mat är ju Ja, den är magisk. så Ja, Helt <här> fantastiskt. Du vet, vi hade liksom, det var lite mm. alger och... Alltså, vet, det var ju också så här... Nej, men Det tyckte folk var så konstigt. Och vad är det här? Och jag blev inte mätt. Och, ja, men det, var, det var allt, liksom. Eh, väldigt suspekt. Och just det här att äta Eh, ja, men just kopplingen att, att du, det du äter påverkar hur du mår, det var ju också lite revolutionerande att prata i sådana ordalag. Faktiskt, mm. det är ändå så pass nytt. Verkligen. Eh, var programmet eh, Du blir vad du äter samtidigt med, med den? Ja, det känns som att det, ja, att, att det är på något precis, sätt... Precis, det var väl där någonstans. Mm. 2005, 2006 mm. kanske. Mm. ja mm. Mm. Så det var ju också mm. så här, wow, vadå, mm. då menar du att mm. det påverkar. Det sinad, ja. <laughs> <laughs> kan du inte ah. göra. Fast sjukvården tog det ju sjukt lång tid innan sjukvården. Och det är ju nästan precis nu som det har skett ett skifte i med funktionsmedicinen. Att det vi förstår att det vi stoppar ner i matsäcken mm. spelar roll för mm. matsäcken. Ja. <laughs> Apropå. Men får, får en lä, menar du att en läkare idag får ge kostråd? Ja, faktiskt. För att Peter Martin, doktor Peter Martin, han har också varit med här i podden. Han berättar om det, att det får man som läkare. Wow. Som läkare får man ta prover på vitaminer och mineraler, vilket man alltid har fått. Och man får också ge kostråd utifrån det, självklart säger han, så får man göra det. Eh, men det fick doktor. man ju inte förut. Nej, men egentligen så påstår han att det är fel, har varit felaktigt hela tiden, utan det är mer en social konstruktion att man inte får göra det. Och jag tycker att det var lite intressant nu. Nej, men den, här jag, pand... alltså, den här läkaren mm. som, som jag hade kontakt med, han blev av med mm. sin läkare. Han var, han var på Sahlgrenska sjukhuset och jobbade mm. med tarmcancer tarm, äh, framförallt. allt. Mm. Mm. Han gav kostråd till mm. tarmcancerpatienter. Mm. Jag vet ju att det har hänt. Alltså jag säger Okej. inte att det inte har hänt och att det är felaktigt på det sättet. Mm. Men, men som han, Peter Martins i alla fall, att som... Det, det och Det tycker jag också. Det blir jättekonstigt att just en doktor inte kan tala om att nej men du har, jag har tagit blodprover på dig och ser att du har låga D-vitaminer. Mm. D-vitaminhalt är mm. ju ditt blod. Du behöver få D-vitamin kosttillskott eller du behöver få ett läkemedel med D-vitamin eller du behöver mm. äta mat. Du behöver vara mm. ute i solen och få D-vitamin. Alltså it makes no sense på något mm. sätt. Men jag vet ju att det har pågått och jag vet ju att det har varit. Och Vi följde ju också Integrativ medicin, vår före detta ordföranden som nu är avliden, Rune Eliasson, stöttade en, en läkare liksom hela vägen mm. där han först blev av med sin läkarlegitimation. Nu ha, använder han sig också av homopatiska läkemedel men traditionella he, liksom interventioner också. Och då, mm. Först förlorar han sin le, le, legitimation. Sen i en stor process som de hade fick han tillbaka den sen för att okay. han hade inte gjort något fel. Alltså Man måste ju då göra enligt konstens alla räkler, som läkare också, men gör man annat som kan stötta patienten mm. så ska det inte vara. Så att det kan ju ha varit där som, som det blev en skillnad, ja. eftersom det blev då prejudicerande, den domen också prejudicerande också. Mm. Men, men Peter Martin pratar om det och ja, ska kanske komma hit och göra ett helt program om det. Gud vad bra. Och det är Jag ju har för, bråkat med så mycket. Alltså, Eh, nu vet inte jag hur man idag hanterar morbus krona, alltså kronsjukdom, mm. men, men på den tiden då, liksom, då, då snittar man ju upp och så klipper man bara av tarmen. Ja, det gör man, man nog beroende på, alltså ja. nu är inte jag expert på det området alls. Men jag tror att man gör det ganska mycket nu. Men det, jag tror också att det är, är olika psykoterapeutiska interventioner, för stresshantering och det mm. är också kostrådgivning. Och det, är det. Ja, därför att det, det fick ju min pappa absolut inte. Det var ju det som ble, var problemet mm. där, att när han kom med kostråd från den här läkaren, så var han bara så här, det här är liksom... Mm. Jag kommer ihåg när han vaknade upp en gång efter en, en, en sån operation, när man klippt upp och, och han fick bruna bönor och stekt fläsk. Och jag sa, nej men snälla någon, liksom. Ja, men du vet. Så jag, jag har liksom bråkat så många gånger mm. om just de här liksom, kostgrejerna. Men ja, det var ju glädjande att höra. Att, I alla eh... fall så är vi ett paradigmskifte just nu. Ja. I och med funktionsmedicinen, att funktionsmedicin oh. till slut togs ut bland läkarna. Ja. Och, där, och då blir det en skillnad där de börjar se jag vet doktor Cecilia Debell som också varit med i podden. Hon pratade om det med post-covid till exempel om mm. D-vitaminer där hon började ta prover ganska tidigt och såg det här med. Och sen har ju det blivit beforskat. Så nu vet man att det har någon form av betydelse mm. för utfallet av covid. Alltså hur man, hur man, får, hur pass sjuk man blir i sin ja, covid det. helt enkelt. Mm. Och så. Så att vi lär oss ju hela tiden och där mm. är ju det vetenskapliga jättebra, att vi kan liksom förstå någonting ja. som vi ser. Vi har en erfarenhet av att det här är bra och så kan vi studera det för att se vad det är för, liksom, Vad är det som är verksamma mekanismer i det? Mm. Det är jätte, jättebra. Mm. Men, men det är den här uh, arrogansen mot det nya eller att vi är så icke förändringsbenägna eller nyfikna mm. eller vad det nu är för fel. För att egentligen, vi människor är ju Alltså, vi vill ju stilla vårt nervsystem och mm. veta, vi vill vara i samma sammanhang och med samma människor och så här, mm. där vi känner oss trygga. Men vi är samtidigt väldigt nyfikna och behöver ju planera, se nya områden. Det är därför vi gillar så mycket att åka utomlands till exempel. Ja. och sånt där. Då glittrar vårt dopaminsystem mm. för att vi får se nya intryck och så vidare. Mm. Men eh, vi förstår ju mer och mer vartefter. Mm. Mm. Men Yoga yogayama har ju varit en stor pusselbit till den här utvecklingen utav den förståelsen. Mm. i Stockholm och som mm. utåt i, i landet, måste man ju verkligen säga att det ja. har gjort. Ja, men det, jag hoppas ju det. Ja, mm. men jag, jag tror och, och hoppas det och eh, Jag tycker väl ändå att vi, liksom, dels att vi har funnits så länge, det gör ju också att man liksom till slut så blir med, man, som vi pratar om, liksom lite en så här, institution eller liksom en hubb och dit man ändå kan vända sig och känna sig liksom lite den, trygg på något sätt men att vi Dels genom våra utbildningar, eh, vi är ju stora inom utbildningar och utbildar yogalärare, eh, men också genom eh, kanske vårt sätt att liksom, ta oss an yogan eller förmedla yogan, har gjort den liksom, tillgänglig. För att, det var ju också en sån sak, alltså yogan var ju lite snobbig ett tag, det var lite svårt, det, alltså, det, det var inte så lätt för någon. Det Om du, dyrt. Liksom, det var det, det kanske lite är fortfarande liksom. men, men det är ju Men liksom, man får ju väldigt mycket för sina pengar. Ja. Men det, det var ju så. Det, var, det, det blev lite ju snobbigt. Man använde terminologi som liksom var svårt för någon att förstå. Man bara liksom, du vet, om man var någon kille med lite ont i ryggen, alltså, det är ett väldigt stort steg att bara så här kliva in på en yogastudio och våga hoppa in på en klass. Alltså, det, det, det är en hög tröskel. Det har vi jobbat jättemycket jätt med. Eh, och även liksom hur studion är, var utformad från början. Den såg inte ut som de här små källarlokalerna. Den var, liksom, mm. den var ljus, det var nordiska material, försökte att inte... Ja, men liksom, ja, ja, du tänker på hur den ser ut mot ja, de här källarlokalerna? Ja, så, ja precis. Så, alltså, just att när YoGM ja. så var ju det också en stor mm, grej. Mm, mm. Just det. Vi såg mm. helt annorlunda ut. Det mm. var liksom, mm. ja, ljus, nordiskt, det var liksom mer mm. lättillgängligt. Eh, och ja. som, som appellerar mer till vackert. oss. Det är väldigt vackert. Ja, det... Yogayama är ju vackert. Ja. Still, stillsamt och vackert. Ja, men det är ju verkligen ja, liksom... Det är lite värdigt och lite mer... Ja. Ja. Det en plats mm. där det ska liksom ske någonting. Och det, det, mm. tror jag, det är nog faktiskt fortfarande så här, den finaste komplimangen vi kan få. Det, och, och vi får den faktiskt ganska ofta. när Folk säger att oh, det är så skönt, bara jag så här, öppna dun till yogayama så sker det något liksom, skifte. Det händer någonting. Jag, liksom bara så här, oh, jag slappnar av eller liksom, lämnar stressen bakom mig. och sånt där. Det tycker jag är så coolt. Ja. Att det handlar bara om att, liksom, bara man kommer in där, det behöver inte vara så att du har gått på en klass, utan du bara, bara du kommer in där så, så händer det verkligen. någonting. Men det har också blivit liksom en studio där många av er eldsjälar har mötts. Ja. Vi, har, vi eh, har haft Sara Granström, ja. Vetski. <gör> på här innan. Och, ja. hon, och då kom vi fram till också att hon... Dels har de ju, hon och psykolog Kristina Andersson skrivit Yogajärnan Precis. Eh, Och som liksom också sätter yogayama på kartan. Ja, ja. Men hon gjorde ju också en bok som heter Leva med yoga ja. för tio år sedan. I Precis. samarbete med Yoga Precis. Och det kom vi fram till när jag gjorde liksom intro till henne. Så här, att Gud, den boken köpte jag. Jag ja. älskade den boken. Ja. Jag hade med mig den överallt. Jag reste ganska mycket under den perioden. Ja. Och, du vet, och jag kommer inte riktigt ihåg var den är nu. Så då sa jag det till Sara, nu säger jag det till dig också som ja. ägare till yoga. Ja. Tänk att göra en, en vad kallar man det för, en uppgraderad version utav leva med yoga. Ja. Ja. Den ja. skulle ju vara helt magisk. Det har du rätt i. Mm. Det är en ganska bra idé. Det den, den vill jag, Den vill jag ge till dig. Ja, för jag vill ha tack. den boken själv. <laughs> det var, det var, var, verkligen. Alltså, Ja, för den, den boken var, apropå det här nordiska. Ja. Jag kommer ihåg, som jag sa till henne, också, en bild på henne när hon yogar i den svenska urskogen med granar exakt, runt exakt. Omkring. Alltså det, det bara appellerade, i alla fall till mig. och jag vet att Det var många. Det, det var ju faktiskt, nu när jag tänker på det, alla pratar om den, då, den boken. Det är ju precis det här som du säger, att liksom, sänka tröskeln, att liksom leva med yoga. Det, det var ju just, liksom, ja, men hur lever vi här uppe i Norden, men hur, kan, hur kan vi ta till oss allt det här? Liksom? Och yogan var, nu är den inte lika mycket så, men liksom yogan var väldigt mycket i början. Det var olika sanskrit sanskritord, det var olika liksom, tecken och ganesha. Alltså, det är ju jättesvårt för oss att ta till, det blir ju främmande för oss, alltså, bara att förstå ett citat, liksom verkligen på djupet. Det krävs ju jättemycket. Men att då komma in på ett ställe där det är citat överallt och... och liksom, men du vet, det, det, det blir ju det blir nästan ytligt, för som jag menar? Det blir ju inte... Det, det, är det är för stor skillnad. Det är för stor skillnad. Man skillnad. måste ju liksom ta det stegvis, mm. så att vi kan få en chans att faktiskt förstå vad alla de här sakerna betyder och kunna relatera. Alltså, Ganesha-figurer är jättevackra, men liksom, att förstå vad det är. Du vet, det är ett bättre att sätta en dalahästa. Alltså jag, det, liksom, det kan vi relatera till. Men, nej, men så att, och det var ju det som var syftet med boken också. Det var ju en del i hela det här arbetet med tillgängligheten, att göra just den här boken som skulle kunna kännas liksom tillgänglig för och oss. Och den var väldigt tillgänglig, Leva med yoga. Den var väldigt tillgänglig. Vackra mm. bilder, väldigt nordiskt. Liksom, mm. Yogan för mig, och jag tror faktiskt att det var väldigt många, landade på mm. oh, var bra. Det var ju men den, meningen, men det vet aa. man ju inte hur det uppfattas. Men, ja, men jag tror det. Jag, jag sa det till Sara att eh, när jag läste den där så har jag hört talas om att det Sara Jonsson som var med. Och nej det var inte hon. Det, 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 det. Så förstod jag ah. att det var Sara ah. Granström på Powiecki ja. som hade gjort det. Ah. Alltså, och, och I samarbete med Yoga Yama. Nej, den var fantastisk. Den skulle ni göra en Vad kallar man för? Uppgraderad version, eller vad ja. uppdaterad version Ja, precis. Mm, Nyutkommen Ny utkommen går. Ja, mm? ja fantastiskt. Men, så att ni har ju liksom vuxit verkligen under de ja. här åren och ni är innovativa. Och vad det är, jag skulle säga också, att det är många eldsjälar som, har liksom, som det blev en knutpunkt ja. med. Är. Ni har också ja. väldigt många så här, kända yogalärare som kommer. och... Mm. Ja, gör gästspel hos ja. er och, och som man har möjlighet att gå på och sånt där som är skitkul mm. faktiskt. Mm. Lite ja. så här yoga yoga-games på en studio. Ja just det, ja, vilken typ. bra beskrivning. Ja. <laughs> jo men det är roligt att och, och göra och det är alltså, det, dels att man, liksom, att man har den här kombinationen, alltså, dels att man hittar de här klasserna man tycker om och man lär om man tycker om, liksom. för det finns ju någonting i det också. Att återkomma till någonting, det, var liksom, det, det hade jag tänkt på så många gånger, det var någon lärare som sa till mig en gång, sen, men, för jag var såhär oh. Då gjorde jag jättemycket ashtanga yoga och så, bara så, här, så tyckte jag det var så tråkigt att göra de här solhälsningarna i början. Rastlös. Man jobbar med sitt mind där. Men det var så här, när man liksom, du kan använda liksom, att göra samma sak om och om igen. Det känns aldrig exakt likadant. Det är det som är det intressanta, så att, liksom, att göra det varje dag. Liksom, var, hitta nyfikenheten i det istället och se liksom, skillnaden en solhälsning ena dagen är inte en solhälsning, samma solhäsning dagen, dagen efter. Det är så sant, verkligen. Och, och, liksom, och, och lär dig att liksom observera din kropp, just eftersom du gjorde en solhälsning igår, så har du nu liksom någonting att jämföra med. Och det där har jag liksom tänkt så mycket på, Så det var så bra sagt, för jag var verkligen såhär, jag började slarva med det äh, jag gör det inte såhär, jag jobbar bara tre. Ja, men du vet, typiskt så som hjärnan liksom, tar i vägen. Eh, och, och så tycker jag att liksom lite grann yogan är generellt, att liksom det är Ja, men det är härligt att göra samma, man går till lärare och man känner igen, så här. men man behöver också de här liksom, influenserna utifrån. Man behöver ibland prova någonting helt nytt eller prova någon annan lärare. Liksom. För man, man, så plockar man ihop lite och så blir det ens egna på något sätt. Man ja. lär sig lite av varje lärare och på så sätt tycker jag alltså. att, man, att det är så man hittar mm. sin egna kärna på något sätt. Mm, verkligen. Ja. Och jag, och jag, någonting som är utöver Anna, för som psykoterapeut så, och också med människor som är väldigt alltså, traumatiserade eller svårstress, svår stress så försöker jag alltid eh, erbjuda yogan på något sätt att, att, mm. och för, liksom, vidareföra att det är bra om ni yogar. Och då säger många att Men vi yogar hemma. Jag, jag förskriver sån här FAR, fysisk aktivitet, ja, på recept. Så att det är ju också simhall eller det. Är, det vi utför. FAR. Är ni det? Ja, ja men är det, det. Jag har jag faktiskt sett. Okay. Ja, det. det är ja, bra. Ja. Mm. Eh, men Vi använder oss av fys, då, då, motsvarande fast mot läkemedel. Men fyss. Så då tittar man ju på det ut och enskilda utgångsläget såklart. Men det som är skillnaden med yogan är ju att du går dit och någon håller dig. Ja. Du håller space. Du får hjälp med andetaget, någon som ser dig, någon som kommer lägga en hand i ryggen försiktigt. Alltså så här, det, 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 det är så upplevelse. läkande. Och, och olika yogalärare har ju, alla yogalärare har ju sina egna unika energier som de liksom manifesterar i rummet. Och det är ju det också. Ibland så behöver jag, eftersom jag, jag är runt för att försöka liksom få till min yoga, så går jag här på Sjöstaden ibland och yogayama och ja, men så. Här. så kan jag känna också så här, gud, nu behöver jag verkligen Sara Granström. Ja. <laughs> och ja, hennes exakt. energi. Eller Jenny Ståhl. Ja. Det finns ja, ju så visst. många fantastiska yogalärare. Men, men, men det är ju det också. Det är ja. det som är hållande mot att du går och simmar i en Vilket också är bra, mm. beroende på UKs läge, Men det, det får man, det är så mycket plus, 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 plus plus, och synergier som gör att det är så läkande. Mm. Nej, det håller jag verkligen med om. och, och jag menar, det är jag menar tycker jag en stor skillnad att också vara i en grupp och yoga tillsammans. Alltså energin, inte bara som läraren skapar, utan som alla skapar ja. tillsammans i rummet. Det är en stor skillnad mot ja. att stå och rulla ut mattan mm. hemma själv. Mm. Och har man yogat ett tag, som både du och jag har gjort, är när man ska... Liksom, ja, men bara balansen. Ja. Ena dagen så är man hur stadig ja. som helst. Ja. Nästa dag bara svajar man. Ja, hur ja. Vad fan? Man kan inte liksom... Nej, vet, det är absolut. problem, Men då växer också nyfikenheten. Okej, okay. ja. hmm, vad är det Exakt. som jag har gjort? Jag har stressat, jag det, jag var i en konflikt i morse. Mm. Eller vad det nu kan ha varit. Ah, det sätter sig i kroppen. Ja, det är så intressant. Ja, det är så intressant. Och den där nyfikenheten är ju en del av vår läkerresa. Mm, Istället för att bara stänga av och bara köra på som Nä. du gjorde där, innan du liksom dammade in till den här läkaren ah. som bara fångade dig. ja, ah. <laughs> ah, vad spännande. Mm. Så, eh, så nu vinkar Fredrik här och eh, säger att vår tid börjar ta slut. Ja. En har timme har nästan bara... Herregud. Men är det någonting vi inte har pratat om som du, som du vill föreslå att vi liksom...? Nej, är mitt svar. Nej, Jag tycker vi har, det det. Liksom... vi har berört liksom... Vi fick in allt så fint på något sätt. Ja. Är det något du tycker vi borde prata om? Vad ligger i pipeline? För yogayama, för jag tänker, du är fortfarande ägare, du är mm. styrelseordförande, mm. du är ju högst aktiv, även om du är vd nu för den här wellness-klubben. Ja, ja. Jag förstår att pipeline är ju att få igång, vad heter det, V? Ja, men det är ett eget, helt eget bolag, du har inget Aha, med yogayama att göra. Nej, okay. nej, även om det är vi det samma människa, så, ja, ja, det. så finns det kopplingar. Mm, uh, så det är ett nytt bolag, ja, ett men vad bol ligger pipeline för yogayama nu då? Nej, men dels så, eh, det är mycket kring våra utbildningar. De, eh, vad är det för utbildningar? Kan du berätta, vad finns det för utbildningar? För den som är intresserad. Nej, men det, vi, vi utbildar ju då yogalärare. Eh, dels grundutbildning. Jag går eh, en sån, Ja. Det? Alltså gud så spännande. Ja. Mm. <laughs> Jag skulle egentligen vilja höra jättemycket <laughs> ja, om det också. Ja. Nej, men dels grundutbildning för yogalärare. Alltså, vi tycker att vår utbildning, vi är så stolta över den. Jag vill faktiskt säga det. Mm. Mm. Eh, och den vi får, är jättebra. Ja, men, den är faktiskt mm. jättebra. Och, och dessa vi, lärare. Ja. De är amazing. Ja. Vilka huvudlärare är, är det du har nu? Jag har Sandra och, ja. och Caroline ja. och sen så är det Sara Just Granström, ja. P.O. Vilken lyx du har nu. Ja. Nej, men det är, eh, den är fantastisk, tycker jag, och den, vi, vi får ofta elever som har gått någon annan utbildning och så liksom vill de gå en utbildning till och är bara så här, oj, okej, okay, nu förstår jag att det var liksom stor skillnad. Så att det är, man ska ta mycket referenser tycker jag, innan man börjar gå en... För det finns så mycket yogalärarutbildningar. Så att jag tycker man ska ta referenser, för jag är väldigt stolt över vår utbildning. Den är väldigt, väldigt genomarbetad. Så att dels har vi vår grundutbildning naturligtvis, som är liksom i... Eh, 200-timmars... Ja, 200-timmarsgrundutbildning. Eh, Till training, då det blir, helt enkelt. Ja, där uh -huh. blir en... Eh, certifierad yogalärare, alltså Yoga man certifierad men även Yoga Alliance certifierad. Ja, för det kan du ju nämna någonting om, att ja, ni är ju certifierade absolut. för internationellt. Ja, och då, det finns ju många som har liksom åsikter om Yoga Alliance och, och liksom, är det verkligen bra och sådär. Men, men då, ja, alltså det är ju det organet som finns. Sen kan man ha åsikter om det, men det är faktiskt det organet. Och det, det är i alla fall någon som utger sig för att ändå liksom kolla på innehållet och ändå certifiera det, så att vi har behållit den certifieringen och tycker ändå att den, eh, den, den har ett värde. Och, och det säger ändå någonting om... Om någon om vill söka jobb någonstans, då kan de ändå visa upp en certifiering och det, det tycker vi känns viktigt. Sen mm. ju certifierar vi ju också våra egna certifieringar. Men sen har ju vi på, påbyggnads... Alltså vi har ju upp till 800 timmar, alltså på, i påbyggnadskurser. Eh, och där har vi valt att man brukar ju säga då liksom 200 timmar och sen kanske att man går upp till 500 timmar. Men vi har ju gjort ett, ett gäng kurser, som är liksom fristående kurser, så du kan faktiskt plocka ihop eh, lite grann din, din, din egna 500 timmar. Då finns det då de som är obligatoriska som man måste ha, men så kan du lägga till eh, lite utav egna. Om du går en restorativ kurs, du kan plocka ihop. så att Eh, lite filosofi, yogisk filosofi, Ja, yogisk filosofi. Vi har, liksom, mm. ja, men vi, har, mm. vi har massor med olika. Eh, och, vi, och så de vill vi utöka. Det finns många spännande ämnen. Vi håller på med gin mycket. Vi har tre olika eh, och Så att där håller vi på att titta på vad vi nu på frågan så här, vad vi har i pipelinen, ja, att utveckla utbildningarna ännu mer, att hela tiden ligga i framkant och ha koll på ja, men, vad som händer och vad man faktiskt kan göra en, en kurs. Eh, det finns mycket alltså, inom, eh, vad heter det, föda barn, vad heter det? Eh, förlossning. Förlossning, tack! Nu börjar jag bli trött. <laughs> Förlossningsvård och yoga ja, börjar där. man titta nu, så att mm. vi håller på att titta på, liksom, finns det någonting vi kan göra där? Eh, och sen, eh, sen har vi ju, alltså, hela vårt franchisekoncept finns ju här och det finns ju, vi har så många franchisetagare som är intresserade av att öppna upp eh, och vi tittar på det och kommer förmodligen, och några av dem som, som stängde vill ju öppna igen Eh, men det har varit så mycket skakiga tider och har det varit en liten studio har det varit svårt att överleva. Alltså, det är ju många studier som har tänkt igen, tyvärr. Eh, så vi är väldigt ju, många. Ja, väldigt mm. många har stängt mm. igen och inte klarat den här perioden. Eh, liksom, när en person skulle ha så här 10 kvadratmeter runt sig, det var väl, liksom, det var väl dödsstöten. Mm. Det är ju inte gjort för små yogastudios direkt. Så det är väl också en del i pipen att, eh, att fortsätta med, med att öppna upp våra franchise studios. Och sen också, den sista delen är att vi får mycket förfrågningar från företag alltså för, och det ser vi så otroligt positivt på, alltså att företag vill... Eh, så vi har gjort en, en helt separat liksom företagsutbildning, vi har plockat delar från, vårt, eh, från, från alltså grundutbildningen och sen så har vi liksom paketerat den mer till, Så att den egentligen som en ledarskapsutbildning, för det är väl egentligen det det är. Om man ska titta ja, på... Jag tycker inre ledarskap, stilla sinne och ett inre ledarskap. Ja, mm. både, liksom, både om du ska liksom leda dig själv och leda andra, så tycker vi att det här är ju precis vad du behöver, om du ska vara en modern ledare idag, eller modern medarbetare för all del. Så att vi vet ju att det är många redan idag som går vår utbildning för att de, är VD eller sitter i styrelser eller, eller är ledare på något sätt och gärna eh, ser det här som en, som en del av det. De har inte tänkt att bli yogalärare, utan de ser det som en ledarskapsutbildning. Mm. Så att då har vi faktiskt paketerat om det och gjort det till företag. Ja, mm. och egentligen för att vi har fått så mycket sådana förfrågningar. Mm. Eh, och Call and eh, response. Vad sa du? Call and respons. Ja, exakt. Apropå yogi. Ja, precis. Det känns jätteroligt. för mm. Det är också en värld att komma in i. Eh, och Det är alltid speciellt med företag, för då kanske det är någon eldsjäl som är intresserad och så ska liksom, de andra som är inte är lika intresserade också liksom, följa med. Det är ju ofta så med företag. Att det, eh, så att vi, vi, det är en rolig utmaning. Jag älskar här utmaningar, när det är lite svårt. Och, Såklart. Och, ja. det gör. Vd, som ja. det har varit nästan hela ditt liv. Ja. Oh, gud, vad kul. Estelle Nordenfalk, ja. stort tack för tack att du själv. ville komma hit och ja. berätta om dig och Yoga Yama och allt. allt du har gjort och Ayurvedan och allt. Tack själv, Lena. Så, att det så kul att få vara med. Tack. <laughs> Istället för antingen eller, en podd om integrativ medicin och hälsa är skapad och drivs av Svensk förening för integrativ medicin och hälsa, FIM. FIM är ursprungligen yrkesförening för legitimerad vårdpersonal. Vi representerar sjuksköterskor, dietister, fysioterapeuter, läkare, psykoterapeuter, psykologer, tandläkare för att nämna några. Idag omfattas våra medlemmar även av associerade medlemmar som inte behöver vara legitimerade. Föreningens arbete vilar mot den vetenskapliga grund för integrativ medicin och hälsa som finns, såväl svensk som internationell och på systemisk förståelse av människan i sin miljö. Vår förenings arbetssätt har hittills varit att arrangera konferenser, seminarier och folkbilda genom att sprida information, exempelvis via sociala medier. Vår strävan inom integrativ medicin är att vara en organisation som vågar lyfta och ifrågasätta, motverka polariseringar genom tvärvetenskapliga dialoger och sokratiska samtalsregler. Vi vill kartlägga forskning som bedrivs, även internationellt, och hålla koll på aktuella forskningsresultat om behandlingsmetoder både vad det gäller den etablerade vården liksom den vård som bedrivs utanför den etablerade vården. Sokratiska samtalsregler innefattas i den sokratiska samtalsformen som egentligen all grundläggande kunskap är sprungen ur, men som ibland till och med lyser med sin frånvaro i dagens public service. Så bli gärna medlem hos oss, för tillsammans kan vi förändra. Och hur du blir medlem hittar du via vår hemsida, integrativ-medicin.se. Vi ses och hörs i nästa avsnitt.